Och då kommer den starta möjan. Så, siffran 6. Så, då har jag min modell och den bör se precis likadan ut då. Och ingen förändring här. Då går jag på Window, Animation Editors, Blend Shape. Så. Och här finns det då regler för de här alla olika former som man har gjort. Under Options Orientation kan man välja om man vill ha den här vertical eller horizontal. Så. Och här kan jag då sätta keyframes på olika positioner här. Och för att veta så behöver jag ju ha ljudet. Så då går jag till mappen där jag har mitt ljud. Så hämtar hem det. One child. Så. Och så kan jag bara dra och släppa det från utforskaren till Maya. Och då om allt stämmer så kan jag se i timelinen så ser de här ljudet. Så, och för att playa det så behöver jag då kunna... One child! Så jag högerklickar på play-knappen och så tar jag på playback speed och ser till att det är real time som är förbockat för att man ska kunna höra ljudet. One child! Och jag kan också scrolla förstås. Så. Och så vill jag lägga till ett par saker till här. Eller jag kan börja med att animera lite grann bara. Så. Där börjar den. Och då sätter jag en key R för O. En keyframe. Och så. Så. En keyframe. Och de där keyframesen kan jag ju då hitta förstås i Graph Editor. Så. Om jag selektar den här Blend Shape-noden, Select, så får jag fram och trycker F här. Så. Så funkar det precis som all annan animation att jag har min kurva. Där jag kan editera de här keyframesen. Så, och sen är det bara att börja. Så, och där kanske den ska gå tillbaka. Keyframe. Så. Och här vill jag använda A. Så, och en keyframe. Så, kanske till och med kombinera lite här. Så, starta den. Och. Så, den tillbaka. Och så. Lite till och den. Så. Och så provar och tittar. One child. Så. Och så gäller det liksom att, som vanligt att inte, att det inte är för långsamma, sega animationer utan att de är distinkta så att man får lov att välja de här på det här viset, så att det blir tydligt och bra. Så kanske lägga till här då, någon upp med ögonbrynen och resten av om jag har gjort flera saker. Då tar vi och sätter en keyframe på den som heter Happy.
Och så ändrar vi så där. Så. Och det där kommer ta lång tid förstås.